Fonden för mänskliga rättigheter, MR-fonden, har funnits i nu 30 år. Den här organisationen startades i en tid när det fanns stor framtidstro på att världen skulle kunna åstadkomma stora förändringar tillsammans. Fonden i sin litenhet var en proffsig, dynamisk organisation som faktiskt gjorde skillnad. Men det fanns också en stor misstänksamhet mot mänskliga rättigheter som sågs som problematiska och väldigt politiska. Men vi är många som är övertygade om att mänskliga rättigheter är både en metod och ett mål för att åstadkomma förändring. Jag heter Charlotta Göller. Jag kommer ursprungligen från Uppsala. Jag är statsvetare i grunden med inriktning på freds- och konfliktkunskap. Hej, Iman heter jag och jag jobbar här med MR-fonden. Jag jobbar som handläggare. Jag jobbar med Diaspora-projekt. Jag jobbar som projektledare på MR-fonden för ett projekt som jobbar med kvinnor, fred och säkerhet. Jag heter Frida Lockner och jag arbetar som rådgivare i mänskliga rättigheter på MR-fonden. Som praktikant på MR-fonden medverkar jag i flera olika projekt som rör våra fokusområden. Jag heter Fredrik Svensson och jobbar som programansvarig och folkrättsrådgivare på Fonden för mänskliga rättigheter. Jag heter Claudia Polo och arbetar som programansvarig för Colombia vid Fonden för mänskliga rättigheter. MR-fonden har valt att framförallt fokusera på 2 tematiska områden. Det handlar om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter brukar förkortas ESK-rättigheter. Vi jobbar särskilt med dem för att de glöms ofta bort. Trots att de har att göra med de absolut mest grundläggande förutsättningar för en människas välmående. Och det handlar om upprättelse för grova människorättskränkningar. Det som vi brukar kalla för övergångsrättvisa. Övergångsrättvisa eller Transitional Justice utgör en del av MR-fondens arbete med upprättelse för kränkningar av mänskliga rättigheter. Det är ett samlingsbegrepp för de processer och mekanismer en stat använder för att komma till rätta med massiva kränkningar av mänskliga rättigheter och humanitär rätt som begåtts inom ramen för en intern väpnad konflikt, en diktatur eller liknande omständigheter. Vi ser att de här områdena allt mer får starkare koppling till andra områden som framför allt berör fred och säkerhet. Och för att bidra till förändring på alla de här områdena så ser vi att det finns ett ökat behov av att arbeta gränsöverskridande över nationerna och på ett mer strukturerat sätt. Nyligen fick jag även möjligheten att intervjua en representant från en av våra partnerorganisationer i Myanmar. Vi har samarbete mellan MR-fonden och Nätverk för fred på Afrikas horn. För närvarande så ansvarar jag för samordningen av civilsamhällets parallellrapport till FN:s kommitté för ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Jag är tematisk ansvarig för övergångsrättvisa och arbetar med olika rapporter för att bidra till policyutvecklingen inom området. Dessutom är jag delansvarig för stödet till den colombianska sanningskommissionens arbete i Sverige och för arbete med andra diasporor. I nuläget handlar det väldigt mycket om att samordna Colombia-gruppen och de insatser vi har för att stödja sanningskommissionens arbete i Sverige samt det arbete vi stödjer genom CAHAR och Mobice i Colombia. Vi håller utbildningar, vi skriver debattartiklar, vi tar initiativ till och deltar i möten, dialogprocesser. Vi skriver olika typer av rapporter. Men som MR-aktör är det också viktigt att titta på sin egen organisation. Vad gör vi för att stärka rättighetsperspektivet inom MR-fonden? Tillgänglighet är ett sådant exempel som ligger utanför MR-fondens expertområde, men som är väldigt viktigt för oss som organisation att tänka på. Till exempel så tog vi hjälp av tillgänglighetsexperter när vi tog fram vår nya webbplats. Och när vi anordnar digitala möten och seminarier ser vi till att det finns skrivtolkar på plats. Det finns många utmaningar på området där budgetfrågan är en av dem. Ett sätt som vi har försökt att möta de utmaningarna på är att redan i projektansökningar budgetera för tillgänglighetsaspekter. Vi stödjer människorättsorganisationer runt om i världen
Framför allt genom att bidra ekonomiskt till deras viktiga arbete. Men mer och mer handlar det om ett sorts psykologiskt stöd. Att visa dem att de inte står ensamma. Att visa dem att världen ser och att vi stödjer deras arbete. Vi arbetar naturligtvis inte heller själva på MR-fonden utan vi arbetar framför allt tillsammans med andra. Vi öppnar ytor för olika sorters mötesplatser. Här ser vi civilsamhället som en enormt stark kraft för förändring på området mänskliga rättigheter. Det är viktigt att kunna arbeta utifrån ett rättighetsbaserat perspektiv när vi stödjer MR-försvarare och sociala ledare. De är förändringsaktörer och vi behöver se till att deras perspektiv ska bli inkluderade. Vår vision är en värld där mänskliga rättigheter respekteras. Vi arbetar därför för att stärka rättighetsperspektivet hos både statliga och icke-statliga aktörer i Sverige och internationellt.